för närmastorupet och vi har bara en låt kvar och det är Orhett Gammalt. Men innan vi avslutar med den låten så vill jag bara tacka så jättemycket för att ni har varit en sån härlig rubrik och för att ni kom hit och delade dina stunder med oss. Jag ska också säga det att ni kommer allihopa stå här utanför efteråt om ni vill ta bilder, om ni vill ha autograf, om ni vill köpa skiva. Så finns allt här ute, eller om ni bara kan komma och säga tack och hej. Nu så avslutar vi med att gå härifrån.